Hej, vad kul att se just dig här. Välkommen hit, mitt namn är Pradip och idag så ska jag lära er hur man gör bars. Jag kommer göra två olika typer av bars. En som är lite mer nyttigare alternativ variant. Och en annan som är lite mer godis, fika, bakelseaktigt. Ni behöver havregryn, dadlar, tranbär, pumpafrön, solrosfrön, hasselnötter, mandlar, kokosflingor, kokosolja, honung, lite mörk choklad. För att kunna göra de här bars så kommer vi också behöva lite olika köksredskap. Som till exempel matberedare med en sån här lite större behållare. Blad på den bör nog vara den här som är så här... av stål och klyver saker jättebra och spelar runt supersnabbt. Vi behöver också bakplåtspapper och någon slags form. Det måste inte vara någon glasform eller så där. Jag har gjort det i vanliga plastlådor, glasslådor, och det funkar jättebra där också. Kastrull och någonting som rör om den, helst någon plastgrej. Så behöver man också spis, för det är där vi ska smälta vår kokosolja, och kylskåp där vi ska förvara allting när allt är klart. Ta ut kärnor ur dadlar och mixa dem i din matberedare. Slå på spisplattan på låg värme och häll i kokosolja. Rör om det lite då och då. Medans kokosolja håller på att värma så kan man ta och hälla i alla ingredienser lite i taget. Och blanda det. Ha gärna i lite honung också. För ja, jag gillar honung i alla fall. När kokosolja är varm så är det bara hälla det över direkt in i matberedare. Och fortsätta blanda ingredienserna. Ibland när jag märker att maskiner inte blandar alla ingredienserna. Så som ni ser här, så brukar jag ta en tång och trycka ner lite försiktigt. Så att bladet inte nuddar tången. Medan ni blandar ingredienserna så häll i chokladen i kastrullen och rör om den lite då och då. Ha låg värme. Förbered era former genom att lägga i bakplåtspapper i dem. Sedan kan ni hälla i ingredienserna som nu ska vara mixade. Jag sa att det ska vara två olika, det är därför jag lägger i två olika. Hittills så borde chokladen ha smält. Så det ni gör är att ni häller över choklad i en av de här formerna där bars ligger och smetar ut det ordentligt så att det täcker hela bars. Jag lägger också även kokosflingor på toppen av det här bars för att ja, ju mer kokos desto bättre. Efter allt är klart så är det bara att ställa in de här två olika bars, sorterna i kylen och vänta ungefär i 2 timmar så kommer det vara klart. Ta ut de här jättekakorna ur kylen och skär ut önskad form. Jag brukar skära ganska små och ha det i kylen. Det brukar räcka ungefär, ja, 1,5 veckor kanske för mig när jag gör så här mycket bars. För att jag äter lite varje dag. Eftersom jag tränar. Och när jag tränar så brukar jag ta med det i en liten plastpåse. Det kanske finns några som tänker, hur mycket av alla ingredienserna har Pradip använt? Jag har inte nämnt det på grund av att jag gör lite olika varje gång. Och ni får också testa er fram. Om det är så att det blir för torrt i er matberedare så är det bara att ha i lite extra mycket kokosolja eller honung. Om det blir för mycket, eller det kan egentligen inte bli för mycket, men blir det för mycket att ni känner att kött, det här ser jätte kokosoljigt ut, så är det bara att hälla i lite havregryn så kommer det jämna ut. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon och hoppas att det bar som ni gör smakar superbra. För min gjorde det i alla fall. Vi ses snart igen. Hej då!